Morgon, klockan är... Ur fucking ursäkta. Jag sa inte nej, men gud. Jag lägger in det nu efterhand. Nej, men gud! Ja, då fortsätter vi. 5:57. En lördag. Jag vaknar av att mina grannar har efterfest. Hör ni eller? Man bara, varför inte jag bjuden? Ja, det här har pågått så jävla länge nu. Så det är bara upp och fånga dagen. Vet ni vad? Jag tänkte faktiskt ta vara på att jag blev väckt så jävla tidigt idag och dra till gymmet. Vem har jag blivit? Men... jag tror helt ärligt att enda anledningen till varför jag känner att jag orkar det är för att jag åt så jävla mycket godis igår. Så att det är inte så mycket som har förändrats. Jag tänkte typ bara köra en halvtimme på löpbandet. Varför säger jag bara? Det är för fan skitjobbigt. Jag är döende efter en halvtimme på löpbandet och leker jag. Men jag måste börja röra mig nu innan jag blir alldeles för hungrig. Men jag måste bara visa de här träningskläderna, eller de här träningstightsen. Alltså, ser ni färgen? De kommer ifrån... jag ska kolla nu så att jag inte ser fel. Rivel, vet ej. Nystartat tror jag. Det är inget samarbete här eller någonting, men jag gör gärna lite gratis reklam för grejer som faktiskt är bra. Typ som de här tightsen, jag gillar dem jättemycket. Och just det, om jag har fattat det rätt också så får man en matchande scrunchie när man beställer tights. De gör liksom scrunchien på materialet som blir över från tightsen, tror jag. Hur bra grej. Det är liksom så här no waste grej. Jättebra. Sen den här tröjan är bara från ASOS egna sportmärke typ. Men då drar vi till gymmet. Okej, så där ja, då var jag hemma från gymmet. Jag sprang typ 5 km och sen körde jag lite mage. Och nu har jag fått i mig lite frukost, tagit en lång dusch. Och nu tänkte jag sminka mig lite grann. För att jag ska alldeles strax möta upp Agnes för att fota lite grann. Skitöntligt, men man bara, vi är influencers. Vad ska ni göra? Nej, men jag är väl vanligtvis inte den som planerar mina photoshoots till Instagram typ. Men jag uppdaterar ju för fan aldrig annars. Så att nu tar jag hjälp av ett proffs. Agnes är skitduktig på Instagram. Så idag ska vi helt enkelt ta någon timme. Endast för att fota content. You gotta do what you gotta do. Ja, vi får se hur det blir. Det blir kul att träffa Agnes oavsett i alla fall. Just det. Jag har typ tagit det största beslutet i mitt liv. Nyss. Jag ska sluta med fransförlängning. Ni är bara snälla. Men ändå, kan ni fatta att var tredje vecka i 6 års tid, eller vad det nu blir, så har jag gått och gjort fransar. Och nu ska jag sluta. Jag skulle egentligen ha en franstid idag. Alltså ni ser, jag har ju fett lite fransar kvar. Men jag hatar typ inte hur det ser ut när jag har så här lite fransar. Och då kände jag bara, vet du vad, det är dags. Så att jag avbokade min tid idag. Och nu tänker jag, förhoppningsvis då, om jag inte hatar mig själv utan fransar, sluta för gott. Så skulle jag se lite annorlunda ut nu kommande videos, så vet ni varför. Jag har ju bara några kvar nu, men jag antar bara att jag ska låta dem tappas liksom. Eller ska jag gå och göra någon borttagning? Jag vet inte riktigt. Jag har så få kvar nu, så jag tror bara att jag tänker låta dem tappas naturligt. Och sen så är det jag som måste börja med någon slags fransserum. För att jag har ju inte varit snäll mot de här stackars fransarna nu i 6 års tid. Jag kan tänka mig att jag bara har små korta ljusa fjun här under som behöver hjälp. Så jag behöver era hjälp nu. Vad ska jag använda för att bygga upp mina naturliga fransar? Vilket fransserum ska jag använda?
Är det någonting annat som man kan göra för att stärka fransen? I don't know. You tell me. Ni kan allt. Men spännande. Kanske lite fel tid av mig att ta det här stora beslutet nu när liksom sommaren är på väg och allt. Jag kommer liksom vara franslös hela sommaren. Alltså mina egna fransar kommer ju aldrig hinna bli starka och långa och snygga nu till sommaren. Alltså aldrig. De kommer liksom behöva ett år typ minst. Men jag känner ändå att jag gör det nu, annars kommer jag bara skjuta upp det och så kommer jag aldrig bli av. Och jag måste ju sluta någon gång liksom. Gud, det låter verkligen som jag pratar om knark. Jag är lite sugen att sluta med fransar nu som sagt och sen testa på ett browlift. Då tänker jag att det kanske inte blir en för stor transition. Vad säger man? Ja, men övergång. Alltså det kanske blir lite lättare att värna sig då om det ändå händer någonting med bryna. Jag har dock sett vissa browlift som skrämmer mig. Rent ut sagt. Folk går liksom runt med en tuppkamp på ögonbrynen, men absolut. Men jag har ju inte så mycket hår på mina ögonbryn, så att jag tänker inte att det bör bli så dramatiskt. Men ändå någonting. Men gud, hur länge kan man prata om det här? Det här måste ju vara så ointressant för alla utom mig själv liksom. Jag ska sminka klart mig och sen så möter vi upp Agnes. Okej, så här ser jag ut. Tydligen ville man vara cowboy idag. Så jag har på mig en t-shirtklänning. En stor blazer, en liten minibag och cowboy boots. Jag länkar så mycket som möjligt i beskrivningen. Men nu drar vi och möter upp Agnes. Okej, influencer mode on. Agnes har liksom med sig tre par skor. Sunshine, you're my sunshine, in the darkest of hours, you're shining, sunshine, just like sunshine, I'm calling you. Kan vi ta lite nära då? Alltså såhär. Nävigt. Det här är min passfoto. Skål för en lyckad photoshoot. Ja. Okej hörni, alltså den här dagen har gått så jäkla fort. Klockan är redan så mycket som 19:16. Vi fotade ju lite snabbt i stan där jag och Agnes. Men sen var det så jäkla nice väder så vi bestämde oss för att sätta oss ner och ta ett glas vin. Och då kände vi ganska snabbt att det här är inte det sista vinet vi kommer dricka ikväll. Så nu är alltså Agnes med flera på väg till mig för att dricka lite vin ikväll på min balkong. Det är ju som sagt så jäkla nice väder och jag har sol, kvällssol på balkongen. Så det kommer bli så mysigt det här. Ja, jag ser bara fett mycket fram emot en härlig, solig lördag med mina tjejkompisar och massa vin. Jag vet att jag tjatar om ljuset, men alltså kolla in det här. Gud, det är verkligen som att jag aldrig har sett solen förr. Men alltså, helt magiskt. Trevlig lördag! Singel, nyinflyttad i Stockholm. 22 år. Skön. God morgon på er allesammans. Nu är det faktiskt måndag. Klockan är 7:17. Och jag ska ställa mig och göra lite frukost. Jag vloggade ingenting igår söndag för att jag gjorde ingenting. Jag var bara fett trött och satt och redigerade kapp den här vloggen typ. Men vi hade det skittrevligt i lördagskväll. Det blev en hel del vin. Jag kan ju säga det att jag blev väckt där runt 5 någon gång på morgonen. Av mina grannar. Och jag var i sängs igen vid 5. Så det blev en lång lördag, minst sagt. Men nu är jag redo för en ny vecka. Och den ska vi starta med en god äggröra som jag tänkte visa. Och sen så har jag även ett PT-pass. Jag kör alltid PT-pass på måndagar. Och det kan ta emot vissa måndagar att jag hade bokat. Typ som idag, för att jag är fortfarande lite trött från helgen. Men när det väl är gjort så är det faktiskt den bästa känslan. Och det blir typ den bästa starten på veckan. Så. Jag tänker att jag visar min äggröra lite snabbt innan jag sticker iväg på träning. Så, det ni kommer behöva är först och främst ägg. Super genius! Och jag kommer köra på 3 stora ägg för att ja, jag ska träna och bli stor och stark. Sen givetvis salt och peppar, annars kommer det inte smaka ett skit. Bladspenat, eller babyspenat. Babyplommontomater, viktigt. Inga jävla cocktailtomater eller någonting. Kokt skinka. En avokado. Basilika. Gurka. Jordgubbar. Och till sist lite chili flakes. Så, trixet här för att få en god äggröra är att röra om mycket och ofta.
Och sen när äggröran har börjat forma sig lite så här, det är då jag slänger i min första ingrediens. Och det är bladspinaten. Typ en handfull. Och den här slänger i först så att den hinner liksom krympa och försvinna typ. Sen kommer vi att skära upp de nästa ingredienserna. Vilket är babyplommontomaterna och skinkan. Och jag skär upp de här i riktiga bebisbitar. Alltså jag skär dem liksom två gånger. Sen tar vi lite skinka. Och då brukar jag ta 3 skivor ungefär. Sen brukar jag bara rulla ihop de här. Så det blir lättare att skära till små bitar. Sådär någonting. Sen är det bara i med det i våran äggröra. Och återigen, rör om ofta. Sen brukar jag också faktiskt hacka upp lite basilika. Och det här är ju verkligen en smaksak. Jag fattar att alla inte vill ha basilika i sin frukost. Men jag gillar ju basilika i typ exakt allt. Så den får åka ner i min äggröra ibland också. Sådär. I med den också. Och det är faktiskt allting jag har i min äggröra medan den fortfarande står på stekpannan liksom. Avokadon och jordgubbarna, det vill jag inte ska bli varma. Så allt det ska jag bara ställa mig och skära upp nu här på sidan av medan äggröran står och blir klar. Så vi kör lite jordgubbar. Sådär. Sen kör vi lite gurka. Alltså vet ni, jag kom på att jag har skärt gurka fel i hela mitt liv. Alltså jag har liksom gjort så här. Och sen har jag staplat dem på varann. Och skärt liksom i kuber. Så jävla dumt när man kan göra så här. Ni bara, snälla, vi vet hur man skär en gurka. Men mamma, jag visste ju uppenbarligen inte. Så att utifall det finns någon där ute som fortfarande skär som mig. Så kolla in det här. Så mycket lättare. Och det sista vi ska skära upp idag, våran älskade avokado. Och så här god och krämig ser äggröran ut nu. Så att nu är det bara att lägga upp. Och sen brukar jag bara avsluta och toppa med lite chili flakes. Och även lite, säg inte till någon, aromat. Det här är inte så bra, men vad fan. Och till sist ett litet basilikablad. Jag äter ju typ med ögat, så det är därför jag håller på. Och här har ni den. Alltså hur trevlig frukost. Så nu ska jag bara slänga in i det här innan jag drar till min PT-timme. Så hörs vi efteråt. Mm. Hörrni, klockan har tickat på här hemma. Den har hunnit bli 15.50. Och ni har ju sett vad jag har haft för mig. Men det var länge sedan vi hördes. Men jag har faktiskt bara haft en ashärlig måndag hittills. Alltså jag älskar mina måndagar när de är så här. Typ helt lugna och jag kan gå runt här hemma och dona. Jag har liksom inte gjort så mycket idag, men ändå har jag typ gjort mycket. Jag var ju och tränade där i morse och sen kom jag hem. Tog en lång dusch. Käkade lite lunch.
Jag har dammsugit, städat, bäddat rent, gjort matlådor till veckan. Och sen så har jag faktiskt också spelat in ett litet intro till Lisa Ankarmans video. Och idag har jag hört att the one and only Lisa, Lisisen, Liselott, går jag för långt? Lisa fucking Ankarman ska idag klä sig som mig. Så vill ni se resten av det får ni kika in på Lisas video när den släpps helt enkelt. Jag vet inte när det är än dock, men prenumerera på henne vet jag, så märker ni ju. Men nu går jag faktiskt bara runt här och chillar i mjukiskläder och väntar på att klockan ska bli 4, för då ska jag faktiskt ha ett Skype-möte. Oh my god, just det. Jag fick ju hem kanske världens bästa bud medan ni var borta. Hinner vi öppna det innan mitt möte? Ja, kom. Alltså ur fucking käkta. Vad har jag gjort för att förtjäna det här? Jag har alltså fått ett glassbud från 3 vänner. Är det ens lagligt att få ha en sån här bra måndag? Ni har säkert sett de här 3 vänner glassbyttorna i era matbutiker. Men nu har de alltså kommit i pinnglass. På pinne. Och jag har typ fått alla smaker. Nej men alltså. Vi måste ju smaka någon. Hinner jag? Okej, en minut. Vilken tar vi? Men alltså, hur ska jag kunna välja bara en? Det finns liksom mintchoklad. Det finns chokladtryffel. Det finns chokladnötter och kolasås. Gräddkola, mjölkchoklad och nötter. Hallonbit choklad. Alltså. Okej, jag provar en mintchoklad. Jag är så jävla sucker för mintchoklad. Så att det här bör ju bli bra. Den är även vegansk. Jättetrevligt ju för er som är veganer. Oh my god. Alltså jag älskar att den var så stor. That's what she said. Ingen jävla fjuttig pinglass det här. Utan här får man verkligen glass. Okej. Jag dör. Jag dör. Nej men det här går inte. Jag måste prova en till. Fuck mötet. Okej, jag kör en hallon och vit choklad också. Okej. Du skojar. Du fucking skojar. Nej men det här, alltså, jag är helt, sommaren är räddad hörni, sommaren är räddad. Okej, en sista, jag lovar, en till bara. Vad tog jag nu då? Gräddkola, mjölkchoklad och nötter. Låter som en riktig jävla drömkombo. Varför kan jag hålla upp och ner för? Oh my god, det här ser ut som en Magnum Mandel typ. Se på det här. Alltså nötter i glass är så jävla gott. Och så gräddkål också. Man blir ju ta med fan rörd alltså. Men okej, nu måste jag ta mitt möte. Men tack så hjärtligt 3 vänner. Jag älskar er för alltid. Vi hörs väldigt snart. För att efter mötet ska jag direkt till Maddens sväng. Ni såg henne lite snabbt där i lördags. Hon har nämligen precis flyttat till Stockholm. Så jag tänkte dra dit och kolla in läggan och sen tänkte vi bara käka någon middag typ. Hon kommer från Falun. Så jag känner henne via min bror tror jag. Min bror bor ju i Falun om ni inte visste det. Hur som helst, ni får hänga på till henne. Gud, jag skulle ha köpt någon inflyttningspresent såklart. Jag hinner ju gå till systemet i och för sig. Så får det bli. Välkomna till Stockholm tjejen! Fy fan vad fräscht! Här har väl du det bra? Okej, 5 snabba med Madeleine. Om ni undrar så ligger jag. Alltså jag får inte hjälpa till med maten om ni undrar. Fotbollskillar eller hockeykillar? Hallå, det ska gå fort! Ja, hockeykillar. Morgonsex eller kvällsex? Kvällsex. Lyft eller syn? Lyft. Vet din mamma du snusar? Ja. Okej, då behöver jag inte kliva bort det här. Nej. Kärlek eller pengar? Ja men kärlek, vad tror du?
Fast det tog ändå ett tag. Ja, men. Under eller överst? Överst. Ooh. Dominant girl. We have a Mrs. Grey over here. aldrig mer få sex i hela ditt liv eller alltid ha sex med ditt ex resten av ditt liv? Hallå?